Hej, jag heter Hans Rosenfeldt. Vad roligt att du har hittat hit. Sedan 2010 så har jag skrivit böcker om Sebastian Bergman och hans kollegor på Riksmord tillsammans med min kollega Mikael Hjort. 6 böcker har det blivit i lite ojämn utgivningstakt eftersom vi ibland har lite svårt att hitta tiden då vi båda kan skriva. Och förra året så gick det inte att synka kalendrarna alls och då bestämde jag mig för att försöka skriva en bok på egen hand. Och nu är den här, Varje sommar. Det är första boken om Hanna Wester, polis i Haparanda och hennes kollegor. Och naturligtvis så har Hanna en hel del i bagaget, för hon är ju trots allt en karaktär som förhoppningsvis ska ha ett långt och spännande bokliv framför sig. Men ändå är hon nog en mer vanlig karaktär än mina 2 senaste kvinnliga protagonister som jag har skapat, Saga Norén i Bron och Marcella i min Netflix-serie med samma namn. Fallet som Hanna blir satt att lösa i Varje sommar börjar med att man hittar människorester i 2 döda vargar. Och det blir startskottet till en räcka händelser som Haparanda aldrig har sett maken till och definitivt inte är beredda på. Varför Haparanda kan man ju undra då? Ja, en av anledningarna är att eftersom Micke och jag inte har någon speciell plats där Sebastian Bergman-böckerna utspelar sig, utan vi byter för varje bok, så ville jag ha en bestämd stad, en specifik arena, någonstans som jag kunde återkomma till och lära känna lite bättre. Och genast så dök idén upp om att det borde bli Haparanda. Jag var på besök i staden i slutet av 00-talet i samband med ett seminarium för Bron, vill jag minnas, lite oklart. Och i ärlighetens namn så mindes jag inte särskilt mycket av staden heller. Det var mer en känsla. Jag hade för mig någonstans i bakhuvudet att det var ett riktigt coolt ställe och att det skulle göra sig riktigt bra för en bok. Så Haparanda fick det bli. Nu har jag varit tillbaka i Haparanda flera gånger och gjort research och jag ångrar inte mitt val en sekund. Jag tycker verkligen om staden och återkommer med glädje. Och jag hoppas att ni ska vilja läsa om den också i Varje sommar.